den jüdische Brut in Deutschland unbarmherzig vorzugehen. Jag tror du aldrig har varit en roten människa. Och så många supar får vi. Vilket in? Tack, jag vill på filmen att det blir kagga. Vad sa du? Får jag hjälpa dig? Ja. Nej, tack. Klarar du inte? Ta dem då. De är så stora så. De är stora, ja. Det är meningen det, ser du. Ska vara stora. Inte så många. Det är skönt att sommaren äntligen har bestämt sig. Ja, desto skarpare ljus på eländet. Man ser skiten ännu klarare. Igår hörde jag lärkan. Undrar hur det kan se ut i bokskogen nu. Vet du vad jag skulle göra en sån här dag? Jag skulle vilja ta bussen ut i bokskogen alldeles ensam. Och så skulle jag lägga mig på en filt i gräset och sova middag. Vilken lyx, sova mitt på dagen. Det måste vara skönt att slippa ifrån röran ett tag. God dag! Ingen post. Nej. Skynda dig på med tröjorna nu, mamma. Ja, det var hål på en tröja så jag fick stoppa det sinka. Jag demonstrerar för i år. Ja, det gamla vanliga. Bara tomma fraser. 1 maj då är de några herrar, men 2 maj då är de så fyllsjuka som vet inte vad som är fram och bak på kroppen när veckaklockan Inte en rad om Spanien. Vem är Spanien? De slåss där. Inbördeskrig. Tjus, hur ska jag gå med apelsinerna till jul då? Det var ingen som demonstrerar för bättre brygghus. Det varenda gång de demonstrerar så brukar jag säga: var du med 1909 under storstrejken? Det lönar sig inte att opponera sig. Vänta och se istället så blir det nog bättre. De fick krypa till korset, karlarna. Åh ja, de höll ut ett bra tag. Tackar deras fruntimmer för det. Det var de som fick förklara för ungarna varför det inte fanns mat på bordet. Din morfar, han var en av de karskaste, må du tro. Men han blev spak han med. Ja, jag kanske ska gå in till mig, ja. Hälsa så gott. Adjö då. Du var väl bra elak ändå. Tål den inte, så. Hon som var så snäll mot dig när du var liten. Jag har haft dig på knä många gånger, må du tro. Det är synd att jag inte passar på att bita näsan av henne. Vad är pappa? Hörde du inte det? Han kanske var jobb hos Tuvessons. Vadå? Någonting med reklamen. Reklam? Det är flygblad som ska stoppas i lådorna. Då behövde han väl lite pengar för att deponera. Som säkerhet. Du förstår, horoskopet sa att veckan var gynnsam för affärer. Det kanske är en occasion den här gången. Går det över nu då? Så fort man hostar om det, så börjar man snacka om klubbkänsla. Klubbkänsla, vad fan är det? Hej. Ibland känns bollen extra rund, det är hela saken. Men klubbkänsla, det kan man inte gå på bio för. Och jobba, det går inte. Du vet hur det var när jag var på Kockums? Ha? Jag är dålig kondis, jag kommer inte förbi backen. Det gick inte. Nej. Följer du med ut och stuffar ikväll? Ja. Nu tänker vi inte sitta in och skriva en sån här kväll. Folkets park menar du? Ja, visst. Det känns så ljumt i luften. Jag är med fan på att brudarna har lagt av höfthålarna ikväll, vet du.
direkt på målet. Raka spåret, kängan på bollen. Men Bengt stod inte så dumt att spela. Nej, du snackar raka spåret, kängan på bollen. Pang! Mål! Där satt den. Nej. Hej du. Vad får vi till middag? Fläsktärningar med grönsallad. Har du pappa med dig, jag frågar? Ja, vi såg på matchen. På matchen? Men lapparna då? Gick med dem? Avklarat. Vad blir det då? Alla trapporna. Har du klarat av alla trapporna? Om jag säger att det är avklarat så väntar jag mig att bli trodd på mitt ord. Då talar vi inte mer om det då. Ja, vi får fläsktärningar med grönsallad. Hörde ni, Anders? Vi får fläsknoset chardonnay till middag. Vad sa du? Jag sa fläsknoset chardonnay. Ja, det blir samma gamla så hur den vrider till det så. Ja, det är sant. Det är mycket sant. Men kallar man henne fläsknoset chardonnay som på de fina restaurangerna så smakar hon mycket bättre. Åtminstone i min mun. Har du min servett, Anna? Ja, den la jag tvätten efter bruna bönorna. Det finns redan i inneskåpet. Där du, sitt du. Du har ju sprungit trapporna då. Hotell Nilsson, Stadt, Järnvägshotellet Kristianstad. Vilken vill du ha idag? Järnvägshotellet i Kristianstad, ja. Något festligare kunde man kanske tänka på första maj, va? Grand i Linköping, hittar du den? Grand Linköping. Jag åt en krepp på räken i honom. Nej du, den tog jag till fönstertrasor förra veckan. Menar att det är så länge sedan. Tja, ta Malberg Helsingborg då. Servetten, Syrana, den håller jag styvt på. Servetten, det är det enda som skiljer människan från det avsätande djuret. Båda är inte lik. Men människan torkar sig om mun efteråt. För det är det finaste träd som finns i världen. Men tar det så ren för det trädet och sätter han upp i en bås där, så kan du slänga han där i den där jävla gödselhögen. För det är värdelöst. Så det här skulle grävas ett hull här på 1 meter runt omkring och så lägga 200 liter blod i det trädet. Då ska du se när det blir fina serenor hos. Kom och kom, bli min när. Jag alla dessa kärn. Så är det jävla. Du vill sova ikväll. I alla fall 1 maj. I magen, det vet du. Fan, jag har ett helt gasverk innanför sovningen, men... Jag har inte somnat åtminstone. Det är fyrverkeri i Folkets park. Vi kunde ju gå dit och titta. Fyrverkeri? Det är bara bländverk. Hej. Hej. Vet du vad det är för orkester ikväll?
Olle Karlssons. Det är synd att jag inte kan gå dit, men jag måste vara hemma och skriva. Men du sitter väl och skriver en 1 maj-kväll? 1 maj är det julafton, man får passa på när det är tyst i huset. Din farsan skulle inte ha gillat att man jämförde 1 maj och julafton. Jag kommer knappt ihåg honom. Fast det är bara 2 år sedan han dog. Jag kommer ihåg honom. Hade han haft lite mer skolor så kanske vi hade haft det bättre allihop nu. Vad menar du med det? Han kunde ju knappt klara hyran. Jag hörde honom tala en gång på torget en lördag. Nazisterna hade demonstrerat. Stod på en torgdisk. Morötter och när kom polisen och tog ner honom. Usch ja. Det har mor berättat om. Har du prövat rulltrappan på IPA? Vad skriver du om? Är det ingen som får läsa vad du skriver? Nej. Jo, visst. Så många som möjligt, är bara det att det ska tryckas först. Om någon nu vill trycka det. Nu ska vi inte jag störa dig längre. Nu har du inte fått skriva på en lång stund. Hej då. Så han slänger sin kavaj. Det var ingen idé att hålla på och pressa. Vad är det här? Vad är det här? Aha. Det här. Det är flygbladet. Visar det inte hur de såg ut? Här är ju hundratals. Ja, det blev över lite. Låt mig få sova nu. Magen. Jag måste få vila på natten. Den andra fickan är full med. Ja? Den här är ju... Det är ju massor. Du, titta. Ja, jag tänkte dela upp det. Ta resten efter matchen. Jag vill ju se Sixten spela. Han hör ju så gott som till släkten. Sen på matchen så bjöd Karlbom på en sup till målen. Det blev 5-1. Ja, jag kan väl inte hjälpa att de var så målsugna. Jag ska ordna upp det där imorgon bitti. Hur många trappor har du kvar? Ja, det är tids nog imorgon bitti. Allting ordnar sig nu, bara jag får sova lite grann. Hur många trappor har du kvar? Jag vet inte så noga. Jag ska gå upp imorgon bitti så klarar det sådär. Så. Men du kan väl inte komma ramlans med de här lapparna i brevlådan fram vid eftermiddagen? När affärerna öppnar 8:30 och bjuder på kaffe och kex. Hur många trappor har du kvar, sa jag? Det är från 4 och så gatan ner. Tack. Allt jag vill veta. Mamma. Fan vad tar i käften. Jag står ute och gurglar.
Jag förstår att felet var ju bara det att jag inte tittade efter på namnskylten nere i porten. Vet du vem som kommer emot mig? Mitt mellan andra och tredje våningen. Franzén. David Franzén. Den mannen som har gjort mig mer illa än någon människa på jorden. Jag tänker att möta Franzén med en trave flygblad från en fruktaffär. Välkomna till kaffe och kex 8:30. Jag förstår att jag måste gå på matchen och följa ner skammen med en sup. Jag kan inte hjälpa att jag har svårare att bära skammen än alla andra människor. Det är som om jag blev sjuk. Satans lapparna. Hålla på med sån här förbannad kraps. Och se dem omkring, Anders. Är det bara mitt fel att jag inte fått någon freds på affärerna? Är det bara mitt fel? Har jag någonsin kunnat ta med mina affärskontakter och diskutera lite business? Mamma. Ja. Men Franzén, han sitter där med 3 rum. Bil. Hustru så kan han representera. Ja, hon har ju vanan inne. Alla vet ju att hon börjar som supérchagga. Ja, du förstår, det är på Savoy. Det är på sådana där krogar som Savoy och Kramer där de stora, feta affärskontrakten signeras. Väl på eftermiddagen. Eller lunchtimmen långsamt glider över i alla kart. Fördragna gardiner. Ja, man kan titta ut men inte in. Jag har trampat på sån där mattan någon gång. Det är som att gå barfota på en sandstrand. Vad tror du klockar i glasen då? Ja. Sån där smörja som jag förhåller mig till. Nix. Man skulle inte diska glasen innan vi går. Nej. Hennessy. Martell. Den där med kokaden. Gordon Bleu. Le Petit Caporal. Den där med Napoleon på etiketten. Ett kejsligt märke. Courvoisier. Jag tror han är med på etiketten där också förresten. För att tala om Renault. Den svarta med guldskriften. Matusalem. Den heter Matusalem för att den är så gammal. Ja. Det är allmänbildande ska jag säga. Jag var intresserad av konjak. Men vad fan har jag att komma med? 5 renat på Fenix bakficka. Eller en Ålborg på Köpenhamnsvägen. Mitt bland reggen. Vilket svineri. Sist jag var den som vomerade mitt framför fötterna på mig. Det är då det blir att handla i dössen istället för gras. Förstår du? Men så är det felet med mig. Det är att jag är finsmakare. Jag kan inte hålla till goda med sekunda varor och dålig servering. Jag tycker det smakar för jävligt. Men se dig omkring, Anders. Är det bara mitt fel? Du kan gå ner till knäna i dina jävla krogmattor. Det begriper du väl? Att vi kommer aldrig härifrån så länge som du lurar pengar av mamma varenda gång hon har sparat ihop på partier.
Förstår du inte att vi är 2 månader efter med hyran? Men det blir ju 3 snart. Den första idag igen. Det är det där bölet på Österifrån. Mitt på snagerifabriken. Fabriksrök i morgongröten. Ja, men det är ju bättre än det här i alla fall. Den gången hade vi en chans att komma fram med hyran. Och då du hade snokat upp den där partiet med gräddmunkar. När IFK och MFF skulle spela. Gräddmunkar på ett lokalderby. Jag kunde göra för att det blev regn då. Ja, men det hade ju inte gått bättre i solsken. Sälja grädd. Har du någonsin hört talas om någon som står och tuggar gräddmunkar på ståplatsläktaren? IFK-munken stod det på omslaget. Så gick IFK förlora också. Om du minns att de haft så mycket vett så att du hade kallat den MFF-munken. Minns du det? Vi åt IFK-munkar sen morgon, middag, kväll i en vecka. Och de som blev över, de gav vi till Annels hund. Han dog i kolik. Ja, du kan skratta du pappa, du vet det. Vi kommer ju aldrig härifrån så länge som vi är back med hyran. Förstår du inte det? Likadant med Persson och Pålmans. Och vilka lägenheter ser jävligast ut? Jo, det gör våra. Fy fan pappa, vi sitter fast. Förstår du det? Fast.
måste kasta sopor på solbrädan. Jag måste hoppa på solbrädan. Nina? Vad är Kjell-Åke idag? Hemma. Ja, Hemma. är han hemma? Mm. Mm. Varför är han inte och leker med dig då? Jag har ont i magen. Va? Ont i magen. Ont i magen. Ont i magen. Ont i magen. Varför det? Nej, det var mycket glass. Igår när vi var ute. Ja. Är jag sjuk? Mm. Men du är inte sjuk. Mm. Va? Bara skön. Vadå? Bara åka. Akta så inte ramlar ner nu. Som en liten pojke. Mm. Kommer korsar slår i runda armar i hals. Jag vill inte vara och hej vad det viftar och gå.
Kjell-Åke. Jag ska skriva en bok om dig. Ja, hur tror du att det går för Strandberg i Berlin? Hörru? Det står här att han var nere på 10,6 igår. Om man sitter en timme på Café de la Parks så kan man vara säker på att träffa någon bekant i vimlet. Där flanerar hela världen förbi. Fy fan om man hade stålar och kunde köpa en biljett och åka till Paris. Ja. Fast man skulle inte gå och sätta sig på en jävla fik. Jonne berättade att för 60 francs så kan man få en med päls. Ja. Det är ju inte mer än 15 spänn för fan. 30 francs utan päls. Det är precis som en rävar. Det är pälsen som gör dem till vad de är. Tänk dig en naken räv. Fast man får vara försiktig, vet du. Man måste titta på korten. Kort? Vad för kort? Korten. De har såna här kort, va? Hälsokort. Har du inte hört det? Nej, jag vet inte. Jo, för fan, Jonnes kompis, vet du, han kom igen. Han har fått drypan. Och titta inte på kortet då? Jo, men han kunde ju inte franska. Yes. Då måste man ju vara professor för att få knulla i Paris då. Ja. Ja. Men du, den som han hade, va? Hon var spanska. Ja. De ska vara bra, spanskarna. Har du inte hört det? Vet du hur de gör, spanska? Nej, jag har ingen aning. Fan, det där att man aldrig kan få reda på hur de gör. Åh, min kära hjärtevän! Gud förbarmar sig över mig. Du gamla träd, är du kan förstå. Hur ska jag icke dölja? Olsson! Olsson! Mamma! Anders, vad är det? Mamma! Pappa! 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 Jag vill ge ut min bok, pappa. Du, titta här. Pappa, jag vill ge ut min roman. Pappa, hör! Mamma. Ja. Hur helvete är det? Inte klok. Pappa, jag är författare. Förstår du inte? Du vet att jag har skrivit en bok, va? Jag har fått brev från Stockholm nu. Att jag ska komma upp till Stockholm och betala resan. De vill diskutera med mig. Förstår du inte, pappa? Men det är ju fantastiskt. Förstår ni inte? Varför väckte ni mig inte innan? Pappa, se! Fadern har legat lik, sonen har varit berömd en hel kvart. Berätta nu från början. Pappa, du vet att jag har skrivit en bok, va? Jag har fått ett brev nu att jag vill att jag ska komma upp till Stockholm, att jag ska diskutera. De betalar resan också. Men bara för att jag ska... De vill att vi diskuterar. Jag är lite händer här nu. Låt nu din far ta hand om det här. Jag betalar resan. Ja, men det är alldeles självklart. Det var som betalar resan. Vi får se. Står det någonting om vilket hotell du ska bo på då? Nej. Alltså för det tredje, du får inte glömma traktamentsersättningen. De bjuder ut naturligtvis, det är klart. Men traktamentet det kan du kriva i alla fall. Så du? Ja, fan, jag måste gå och gurgla mig lite. Ja, Anders, nu vill de förstås göra kontrakt med dig. Och då får man lov att se upp. Så. Ett sånt dokument, jag vet ju väl knappt hur det ser ut. Nej. Det kanske vore bäst att jag följde med honom till Stockholm. Då. Nej, men det är nog bara meningen för en, tror jag, va? Pappa? Ja, vi får ta det här hemma. Klausul för klausul. Du förstår, det är ett affärskontrakt som det här naturligtvis är fråga om nu. Det är en labyrint. Och i den har många gått vilse. Men det är kontraktet är bara en formsak, är inte det? Formsak? Nej, det är ett sätt att blanda bort kort.
Förstår du? Det första kontraktet, den första utskrivningen, den refuserar man vanligen. Annars kan de ju tro att man är lite dum. Och så bjuder de på cigarrer förstås. Det brukar sig alltid vid riktiga affärsuppgörelser, förstår du. Ett ögonblick ska jag se. Jag tror jag har en representationscigarr här i bröstfickan. Ja, titta på fan, bruten. Sonen får Nobelpriset. Faderns sista cigarr är bruten. Ja, sånt är livet. Här i Stockholm blir du säkert erbjuden en cigarrsnoppare. Eftersom jag inte har något i hand så får jag ta tänderna till hjälp. Så. Jag vet inte. Jag tror det jag tänkte. Håller den i högra handen? Ja. Det är fel. Det är ju fullständigt fel med. Fel? Nu förstår jag en affärscigarr. Den håller man alltid i vänster hand. Sen, förstår, i händelse av ett raskt handslag eller en snabb signering så förlorar man ingen tid på att föra över rökverket i andra hand. I affärsvärlden går undan, ska jag säga det. Får jag försöka nu, pappa? Ja, visst. Alltså, håll alltid detta i minnet. Affärscigarren alltid till vänster, nerverna på helspänn. Nöjesblås. Jag kan använda vilken hand du vill. Förstår du? Ja. Dra in nu då och så bit ihop så du tappar den. Dra in och röka den. Ja. Så! En gång till. Aj då. Aj då, aj då. Hur gör man sen, pappa, då? Fimpar man sen? Fimpar? Fimpar en cigarr? Man fimpar aldrig en cigarr. Så. En cigarr ska ha en död i stillhet. En cigarr, förstår du, den ska ligga själv död på fatet. Och där ska den ligga på lid och parad med maggörden som svepning tills personalen kommer och bär ut den. Du är fantastisk, pappa. Du kan inte tala om en cigarr utan att få det att låta som Karl XII:s likfärd. Cigarren ska hädanefter bli min musik. Han stod och rök och damm. Jag är författare, pappa! Jag är författare, pappa! Pappa, mamma, jag är författare! Pappa, jag är författare! Mamma, du måste pressa byxorna. Jag ska till Stockholm. Det blir inte så bråttom. Fina storlek själv. Ja, men du ska inte ha de där byxorna när du ska till Stockholm. Du ska ha finkostymen. Nu kan jag tala om vad boken handlar om. Vad handlar den om då? Den handlar om oss. Om oss? Om mamma och mig. Nej, inte bara dig. Om hela kvarteret. Jag talar om hur vi har det helt enkelt. Konstigare är det inte. Hur fan ska de annars få veta hur vi har det om vi jämt och ständigt sticker under stol med oss själva? Men det kan väl hända att de inte låter oss gå i skolor eller se till att vi bor som folk. Men så länge de låter oss kalla våra bukhinneinflammationer för magknip, så länge har vi rätt att skrika så att de hör oss. Det ska de föra, de som har råd att ringa till doktorn så fort deras unga sätter en fis på tvären. Och Kjell-Åke så hade de inte ens en termometer. En termometer kostar 2 kronor. Fan, inte våra blindtarmar lika mycket värda som deras. Jag visste att de skulle lyssna, jag visste det.
Olofsson. Ja, varsågod, kom med här. Man bjöd aldrig på några cigarrer, pappa. Varenda gång det luktar bränt hår här så då får man gå på cirkus. Bränt hår och sågspån, det hör ihop på något sätt. Du sitter väl inte och läser för det där i Stockholm, va? Fan också! De bara knäpper med fingrarna så kommer man dit och så knäpper de med fingrarna igen och så får man åka hem. Den jävla snobben som satt där och tittade på en. Satt jag där i min söndagskostym. Fan, det är ju ingen mannekänguppvisning ju. Så sa jag då att, tänker ni ge ut boken nu? Nej, det hade vi inte tänkt, säger han då. Inte, nej, det hade vi inte tänkt. Men de tyckte då att det fanns någonting i det så de ville uppmuntra. Det fanns ett rop. Precis så sa han. Ett rop fanns det, men det var oartikulerat än så länge. Oartikulerat, vad är det? Ja, det är när man... Det är när man skriker så högt så att ingen hör vad man säger. En av elefanterna har fått ungar, står det i tidningen. Tror du sjölägen är kvar sedan i fjol? För jävligt. Vet du, jag tror inte så mycket för djurens skull eller för musikens. Jag tror att det är att det blir av. Allt andra vi pratar om att vi ska göra, åka till Köpenhamn och till hav och så. Det blir aldrig av. Det bara pratar vi om. Ända sedan du var 5 år så har vi gått på cirkus, du och jag, varenda år. He was in Jägers really afraid of horses, you know, and they fall down. Åh, hallå, det klarar jag. He fall through the glass door, you know, with his Ja, men det klarar jag. put his hand. Kan hon bära? Släpp honom! Släpp honom! Släpp! Could you take care of him now, missus? Så släpp här. Och så ska jag ta hand om honom. Could you take care of him? Oh, Gå in där. be good to her. Be good to her. Gå in där. Be good to her. Är det så säkert? He's going to sleep. This is cool. Kan vi få en tids innan vi Take går? care of yourself, kid. Adjö. Han bara skulle hem. Ja, han skulle hem. Tack för hjälpen. Be care of him. Take care of him, kid. Take care of him. Adjö. He was out in Jägers really pain, you know, and losing all his money, you know. Ja, det är bra. Så var det med det cirkusbesöket.
Vi kan gå imorgon istället, mamma. Vem ska skura Elektras trappor då, tror du? Får han där och gör det? Gör inte så mycket. Får gå nästa år. Inte det jag är ledsen över. Jag är ledsen över det att jag inte fick tid att ta hand om dig när du var liten. Den bästa tiden. Då var det inte mycket med er. Så har det varit i alla tider för sådana som vi. Göra barn, det är det fattigas nöje, säger de. Vilket nöje. När man inte har råd och tid att njuta av dem. Jag minns det så väl. När du föddes så kom fred. Du är nästan jämnårig med fred. Jag visste det skulle bli fred när du föddes. Det kommer aldrig att bli krig så länge du lever, jag vet det. Jag känner det så. När jag inte orkar ta i längre. Vem ska då ta hand om oss? Jag blir gammal här, Anders. Jag ska ta därifrån, mamma. Vi får egen familj. Svärmödrar, de är ingen vidare populära, det vet du. Jag brukar inte klaga, men jag är rädd för att det ska gå när jag inte orkar längre. Minns du hur stor, madame? Minns du det, mamma? Minns du det? Jag sitter där med gardina fördragna. Det är som ska vara rädda för ljuset. Mamma. Det luktar på ett särskilt sätt hos dem. Minns du det? Det är hemskt att bli gammal. Det kostar 35 euro på galleriet, mamma. Stod där i kön så hittade jag 25 euro på marken. Minns du det, så sprang jag före fram till logerna. Kommer du ihåg det? Du blev alldeles konfys av alla paljetterna och färgerna. Tysken, mamma. Minns du honom? En stol. Mamma. Inte en stol utan en stol, madame, sa han. Minns du det, mamma? Han trodde han hade gett bort vår plats. Mamma. Tur att han inte kom på att kontrollera. Tänk att sitta nere vid logerna. 35 öre. 10 öre, mamma. 10? Om du räknar 25-öringen som jag hittade. Madame, tackar jag. Jag vill alltid att du ska kalla mig mamma. Alla andra här hyser dem som mor. Men jag vill att du skulle säga mamma. Jag tyckte det lät finare. Sympati på kåren, fråga. Och det har han säkert för mig med. Fast en utseende rör mig för mycket, för det tror man är kanske en bok. Jag var gift i 40 år. Det var ett namn som jag aldrig har hört för. En sergeant på regementet. Och hör och häpna, han heter Struts. Struts. Det namnet har jag aldrig hört någon samma gång. Och det var en mycket bra kår. Och så hade vi en kapten som heter Brink. Och befälet var bra överlag. Men jag kunde lika väl vara lite regemente som var. Och vi hade 50 år om dagen. Och det var ju inte mycket att hänga i julgranen. Varför kunde du inte låta oss gå på cirkus? Men Vi går på cirkus en gång om året, pappa, mamma och jag. Kunde du inte?
Och du tar undan bara den dagen. Jag gick till Jägers för att få ihop pengar. Ja, men för fan, tror du inte din far vet hur det stalltips luktar? Spelar ju för att få ihop pengar. Men du hade ju inga pengar med dig hem. Du har för många vänner när du vinner, pappa. Din far har också varit i Stockholm, gosse. Suttit vid de vita dukarna. Du må tro att de hade bullat upp. Special, gosse. Special. Allting ordnat i förväg. Ingen onödig väntetid direkt på väsentligheterna. De tog emot mig som en... Tja. Inte kung precis. Landshövding. Det var ingen dum liknelse. Det var ju ett helt landskap som skulle tillsättas. En sorts benklädernas landshövding. Så fick Franzén jobbet istället. Man ska bygga ut i Limhamn nu. Han var inte ett jävla dugg bättre försäljare än jag. Nej, men han hade de rätta kavajärmarna. Hur fan visste du det? Jag vet det. Ja, det vet du väl. Det långa kavajärmarna, så rev du ut konjaken och så var det mammas fel alltihop. Det var mitt livs dyraste konjak. Pappa, vi kan väl gå nu. Din mor. Hon trodde ju aldrig på mig. Hon trodde aldrig jag skulle klara det. Så trodde jag inte själv heller. Nu går jag. Kom igen, nu går vi. Du vet ju hur det är när en vara börjar sälja sig själv. Nej, vad har hänt? Ha? Ryktet går upp för trapporna och gör halva jobbet. Man stod med orderblocket i handen när de öppnade dörren. Snacket ligger färdigt. Det vill säga det rätta snacket. Det är ingenting som man lär sig på några försäljarskolor. Det är medfött. Det rätta snacket. Det är bara varan som fattas. Visst. Det är bara varan som fattas. Men vad är det för sorts vara du tänker på, pappa? Vad för sorts? Vad skulle den användas till? Vad skulle det användas till? Men där står jag och talar om den stora varan. En stor V. Och du frågar vad den ska användas till? Ja, visst. Ibland tycker du är lika småskurig som din mor. Ja, men vad skulle den användas till? Ja, användas till? Inte fan vet jag vad den ska användas till. Ska jag börja uppfinna något? Resten vad finns att uppfinna efter cykel? En apparat som gör att man kan sitta när man går. Det är ju snillrikt för fan. Men pappa, har du aldrig tänkt på det att om man borstar tänderna jävligt noga och ändå luktar illa i mun? Har du inte tänkt på att felet sitter längre ner? Du förstår att det finns varor som inte är ämnade till något bestämt. Som ändå finns där. Behövs. Någonting som skänker glans. Förstår du? Du tror att du kan skriva böcker? Jag vet vad du talar om, pappa. Du talar om månen. Men den duger inte heller någonting till. Den duger bara att svärma i, men inte se i. Pappa, om man ska se så måste man ha solar. Solar, pappa. Det var det jag försökte skriva om. Ja.
Jag var alldeles för blygsam nyss när jag sa att jag inte var uppfinnare. Dämpa dig, mamma, sover. Jag har uppfunnit dykarklockan. Vad fan pratar du om? Sätt dig ner, man blir ju sjösjuk bara man ser på dig. Jag talar om dykarklockan. Jag har aldrig tänkt på hur en sån känslig människa som jag kan stå ut med den här omgivningen. Nej? Man ser omkring, Anders. Jag ska tala om hemligheten för dig. Jag har uppfunnit dykarklockan. Vad pratar du om? Skål för professor Picard. Pappa, pratar du om? Dykarklockan, dykarklockan. Precis så är det. Det sjunker. Det sjunker. Och då? Jag sitter där inne. I klockan. Då skiter jag i dig och din mor och alla era cirkus. Allt ert hångran. Anders och Ann. Förstår du? Då är ni på andra sidan glasrutan. Jag sjunker. Jag skiter i. Ni rör mig inte i ryggen. Akta så jag inte slår in rutan. Du kan inte. Du kan inte. Den är för tjock. Den är gjord av 20 års brännvin. Precis så är det. Sjunker. Jag sjunker. Och då... Det är först en fan. Jag såg dig från fönstret. Är du ledsen? Det dög inte. Det dög inte. Det är klart att om man skriker så högt man kan så är det klart att man hörs. Men det är ju ingen som hör vad man säger. Jag ljög när jag sa det där att de i Stockholm var högfärdiga skitar. Det var de inte, de var hyggliga. Han bad mig sitta ner. Han var inte
mycket äldre än jag. Så började han prata då. Han nämnde ett namn som jag inte kände till. Det var inte för att göra mig flat, utan det var ju bara för att hjälpa mig på traven. Så nämnde han ett annat namn. Det kände jag inte heller till. Så blev jag nervös. Så satt vi där. Han skulle ha vetat vad han skulle ha pratat om för att jag skulle få mål i mun. Han skulle ha pratat om Ulla som är på smällen. Pålmans vägglöss. Sixtens pälssoror och hela det här jävla gamla sketna kvarteret. För det är det enda jag kan. Jag hade ingen morsa som spelade Mozart på piano när jag satt på pottan. Man är inte tjänstekvinnans son för att man har en morsa som skurar trappor. Man är inte tjänstekvinnans son för att man... Kom. Hur har du det med pälshorna nu för tiden då? Ingen vidare. Biljetten är så jävla dyr så det är ingenting att tänka på. Vart storklubban åker ju dit förstås. På turné. Gå in i en storklubb och håll käften. Ja, det är ju det jag står och tänker på. Fan, kunde du veta det? Det är ju rena tankeläsningen. Ja, om man skriver till kungen med en gång så kan de gifta sig tredje lysningssöndagen. Det ser misstänkt ut, men... Ja, nu kan han få användning för sina författartalanger. Tänka sig. Men han måste skriva bums för att Du får annars... någon mjölk i de där små bopparna. De är inte större än ägg. Då fortsätt svenskar. Det ska gå. Det ska absolut gå. Japanerna är trötta nu. De har ingen kraft kvar. Men de har sin järnvilja. De är mycket att vinna. De försöker till och med anfalla. Och de anfaller. Se centrum. Han gjorde första målet när han rusar fram. Och han står ensam för Bergqvist. Och skjuter i mål. Japan vann. Nej, har inte vunnit än. Får inte ha vunnit än. Det är 5 minuter kvar. Men Japan leder med 3-2. Japan gjorde sitt enda anfall på en hel kvart. Och fick mål på det anfallet. Josefsson fram. Nu är japanerna desperata. Nu står det ifrån sig. Allt vad tiden håller. Nu gäller det bara att hålla försprånget. Granen Japan. Granen 2 japaner. Japanerna faller omkull, så trötta är det. Men det ger sig inte på några villkor. Passningen mot japanska målet. Långpassningen Jonasson fram. Stano ut. Stano tar bollen och sparkar den bort. Ut på läktaren bara. Men ska vi behöva förlora den här matchen? Är det verkligen möjligt?
Här ligger alla japaner på försvar, utom ett par som ligger vid mitten av planen och väntar på chansen. Källström fram, långpassning mot mål. Japan sparkar bort bollen. En japan till sparkar bollen längre bort. Och så japaner igen och japaner. Och så händer ingenting. Men att Hallman går fram nu. Han väntade men nu går han fram och nu passar han. Och så en japan. Dessa japanska försvarare, de är små men sannerligen, de är hårda. Japaner, försvarande japaner, från sig vilt slående japaner och lika vilt angripande svenskar. Tyskarna kommer att vinna där olympiaden. Japaner som kastar sig, japaner som fläker sig. Japaner som gör allt för deras egen... De vill en sak så. Det är... Ja, man tror det sina ögon. Gör de det? Det är obeskrivligt. Det kan inte talas om en gång. Det var den underliga... Bollen till Gran, en lyra och bollen på läktaren igen. Vi kan bo hos mor första tiden. Vi får ha gårdsrummet. Tills vi får råd att skaffa oss något eget. Det blir en ledig lägenhet tvärs för gården. Vet du det? Du säger ingenting. Jag funderar. Maten behöver inte heller bli så dyr. Jag kan skaffa billiga bitar utan att det blir sämre för det. Mor är kusin med han på Berglunds. Eller om det är kusins kusin. Vad heter det när man är kusin till kusinen? Vad säger du? Jag frågar vad det heter när man är kusin till kusinen. Jag vet inte. Jag har inte sett till det mycket. Du har inte sprungit ner dörrarna precis. Har du skrivit? Jag skriver inte längre. Fan pappa, vad ska jag göra? Fan, du måste svara mig. Du är min far, pappa. Du måste hjälpa mig. Nu. Ta en jävel. Kom in i Picards klocka. Det finns plats för fler. Pappa, vad ska jag göra? Du måste hjälpa mig. Hur gammal är du, pappa? 39 år. Du kan inte ge upp när du är 40 år, pappa. Du är den sista jag har att gå till. Kan jag inte få känna någon respekt för dig, pappa? Kan jag inte få... Finns det ingenting som jag kan vara stolt över att du är min far? Som när jag var liten. Minns du det att... Då du visste mer fotboll än andras farsor? Minns du det?
Att du förklarar för mig vad offside var. Det sjunker. Sjunker. Det är som en fisk. Jag talade om för dig när jag blev djuphavsforskare. Du var inte så gammal då. Anders. Din mor som du har högaktat i alla dessa år. Bara sig åt en gång som en simpel hora. Mitt framför näsan på henne. Två trappor över gården. Tongren. Och 1923. En socialdemokratisk diktatur i vårt land blir följden av en eventuell socialist-kommunistisk riksdagsmajoritet. Detta kan förhindras endast genom en allmän röststyrning vid årets riksdagsmannaval av den borgerliga vänster. Folkpartiet vill frihet, ordning, sämja, välstånd. Rösta med Folkpartiet. Jag vill bara hjälpa i tanken istället för att det här står. Kom här! Han ska ju inte såga ner ett träd för de här jävla horungarna. Då ska jag inte hitta husen. Det går bra! Så! Då har vi lust att tändas i natten sena timmar. Hugo, där gick dina... Säg inte Hugo till mig en gång till. Där gick dina serener. Säg inte Hugo till mig en gång till.
Tack. Vad är det med dig, Anders? Hur så? Du är inte lik. Pratar aldrig nu för tiden. Är det sant att pappa ska gå med skyltar? Ja. Vi kommer ta knäcken på honom. Förstår du det? Tänk dig pappa som sandwichman. Ja, vad vill jag ska göra då? Jag vill ha någon som tjänar ihop till fickpengar själv i alla fall. Ska vi leka en lek, mamma? Lek? Årtalsleken. Jag säger ett årtal. Och så rabblar du upp allt som hände det året. 1923, vad hände då, mamma? 1923? Mm. Ja, det blir 5 år förstås. Ja, och så sitter jag om min vinterkappa till rock. Var det året pappa började supa? 1923? Mm. Nej, det hade han hållit på med länge då. Är det säkert det? Mamma. Det året fanns det inte en som heter Tomgren som bodde rätt över gården. Jag förstår inte vad du vill komma. Gör du inte det, mamma? Mamma. Jag skäms, mamma. Jag tänker på det, jag kan inte se på det. Så det har han talat om. Se på mig du bara. Då ska jag tala om hur det gick till. Du har förstås glömt hur den där sortens tårta såg ut, men det fanns en tårta som hela stan talade om hos Aggeborgs. Men den var dyr. Hur ska jag kunna få ihop så mycket pengar utan att de försvann under tiden? Jag gjorde det på ett annat sätt. Jag kom överens med Aggeborgs att jag skulle få städa ihop till tårtan. Jag gick dit på morgnarna innan jag började städa de andra städningarna. Aggeborg, han var hovkonditor. Han hade levererat till prinsarna. Det var choklad och grädde och valnötter i tårtan. Det skulle bli kalas för hela trappan, förstår du. Kärringarna skulle få kaffe och ungarna skulle få saft. Mormors hallonsaft. Minns du den? Minns du mormors hallonsaft? Det blev inget kalas. Pappa kom hem så var han så full så han knappt kunde stå på benen. Så det blev inget kalas. Han satte sig i tårtan. Vet du vad jag gjorde då? Jag släppte kopparna i golvet. Bästa porslinet. En efter en. Sen gick jag raka vägen upp till Torngren och sa: "Sätt att du gått och titta på mig. Vill du ha mig? Här har du mig." Var han bra? Ja, det var han. Herregud. Någon gång måste man känna att man inte är den starkaste. Jag kan tala om en sak till medan jag ändå är igång. Du skulle haft en lillebror också. Eller syster. Det kunde ingen se på den klumpen vad den skulle bli. Det jävla liv. När man inte har råd att behålla sina barn. Jag fick gå till kärringarna på väster. Det fanns de som hade råd. Och som kunde behålla dem. För de hade karlar de kunde lita på. Vad hade jag? Ingenting. Jag kunde inte ens säga: gå dit. Och ta åtminstone den lilla delen av ansvaret.
sa. Bestäm du. Det är du som bär på det. Jag såg i hans ögon. Vad han ville. Det fanns ingenting. Ingenting som man kunde bygga någonting på. Så jag fick bestämma själv den gången också. Gå och rösta, mamma. Rösta. Det räcker väl med köer man står i på vardagen. Ja, men det är ett viktigt val, förstår du. Alla val är viktiga, men det här valet är så viktigt, mamma. En röst mer eller mindre spelar mindre roll. Mamma, det får inte komma in några nazister i riksdagen, förstår du. Och pappa, han kan man inte lita. Mamma, om du lägger din röst så väger du upp hans. Ja, men herre Jesus, mamma, när morfar var... När han var lika gammal så köpte man röster. Du måste hjälpa mig att rösta, mamma. Jag kan inte gå själv, jag är för ung. Gå dit och lägg din röst, mamma, för mig. Gå till spårkärringen då! Som du har sparat ihop pengar till. Få en stjärna lagd till du får veta hur allting ska bli. Vi vill förnuft, logik, ömsesidig förståelse. Vi vill fred i världen. Rösta med oss. Rösta med nationalsocialisterna. När går tåget, sa du? 18:10. Berättade jag att vi ska på Europaturné efter serien? Vet du vad turnén ska gå? Genom Frankrike. Då får du din pälshora. Ja. Fast för fan, bara inte fel årstid. Det blir långt fram i juni. Ja, de har nog pälsåret runt. Det är nog deras varumärke. Du, hörde det att Ola satt Astrid på Gesning? Han har rum för det brallna, den killen. Fan, att få lämna de här kåkarna. Aldrig behöva käfta med kärringen Pålman mer. Aldrig behöva ta en tidning och gå ner på huset. Jag är med fan på det att när jag har lirat in med landslaget då kommer de att sätta en minnesskylt på dassdörren nere på gården. Här satt Sixten där. Du, vad fan är det med det för någonting? Va? Du har inte varit lik som det där med Els.
sen. Får jag följa med dig? Vart då? Till Stockholm. Stockholm? Får jag bo hos dig första tiden? Ja, det får du. Fråga inte mig nu. Ja, men du skulle... Nej, fråga inte mer. Får jag bo hos dig första tiden? Jo, det är klart att du får... Det är bra. När går tåget? Det går 18:10. Vi ses på Centralen klockan 6. Ja, men du... Men mamma kommer strax. Jag vill inte att hon ska se oss här. Klockan 6. Hej så länge. Vilka köer. Tror du får brev från kungen imorgon? Undrar jag om de har haft sammanträde. Packar du? Ja, men jag bryr mig inte om jag får brev från kungen imorgon. Bryr dig inte om? Du förstår inte det här. Jag kan inte prata om det, men... Jag kan inte stanna här längre. Jag måste iväg nu. Else då? Se dig omkring, mamma. Skäms det för oss? Är det så man blir när man blir bildad? Det är därför vi gick och satt i starkare lampor. Och alltid prat om den där Hitler. Jag börjar nästan att tro på det. Vad betyder det mot att gå ifrån sin flicka när man gjort den med barn? Du förstår inte det här, mamma. Det är inte henne jag går ifrån. Du får inte hindra mig nu, mamma. Jag har så lite. Låt mig få behålla det. Om jag inte kommer iväg nu så... Ens pappa tog åtminstone hand om mig när jag blev med barnen. Det hade varit bäst om man låter bli. Det ska du inte säga. Det ska du inte säga. Vad den har gjort och inte gjort så. Jag hade skäms över honom, så jag skäms över dig nu, Anders. Jag skulle skämmas för mig själv om jag stannar nu, mamma. Skäms över Anders. Skäms. Du förstår inte det här, mamma. Vad finns det att förstå?